Jag kan inte riktigt släppa det här med att Moderaterna ska börja samarbeta med Sverigedemokraterna. Jag skrev ju en lång post igår om det och den som är intresserad av ett lite längre resonemang kan ju gå in och läsa den texten. Men någonting som jag inte tar upp i den texten det är frågan om vad man får på köpet när man samarbetar med Sverigedemokraterna. Och då tänker jag ju inte främst på skattesänkningar, fria uttag av vinster i välfärden, attacker på fackföreningsrörelsen, attack på löntagares rättigheter och så vidare. Och inte minst abortmotståndet som finns djupt rotat i Sverigedemokraterna. Utan jag tänker på den där svansen som följer SD var de än går. Om du inte vet vad jag pratar om så gå in på Twitter eller Flashback eller någon av de andra sidorna som kallas alternativmedia och läs vad det är folk skriver på de sidorna. För att du ska slippa gå in där så kan jag ju berätta lite vad det står. Där står grovt hat mot socialdemokrater, mot liberaler, mot HBTQ-personer, mot kvinnor, mot invandrare och andra människor som av en eller annan anledning inte passar in i extremhögerns världsbild. Och den här svansen är ju aldrig sen att backa upp Sverigedemokraterna och om Moderaterna börjar samarbeta med Sverigedemokraterna och bilda allians med dem så kommer ju den här svansen också stötta Moderaterna. Det innebär att allt det hat som sköljer över många av mina partikamrater och vänner när de är ute och pratar om frågor som rätar upp den här svansen, de kommer ju få det hatet när de tar samma debatt med Moderaterna. Det här är en effekt som Ulf Kristersson givetvis kommer tycka är förfärlig och hemsk och så ska det inte vara och det ena med det femte. Men det är det som är ett av prisen att samarbeta med Sverigedemokraterna. De politiska motståndarna kommer få massor av hat för att Moderaterna väljer att liera sig med det hatet. Och det där tror jag inte Moderaterna riktigt har reflekterat över. Vi kan ju se vilket hat som har sköljt över dem som har gått i diskussion med en del av de moderata riksdagsledamöterna som varit ute och svajat. Samma hat kommer ju komma när man tar diskussionen med mer balanserade moderater. Och det där tror jag är riktigt, riktigt farligt. Och jag hoppas att eh, mer sansade moderater klarar av att stå emot det och kommer klara av att också se vad som är rätt att göra och vad som är viktigt för demokratin. Har du tittat så här länge så kan du ju faktiskt ta och gilla min sida också. Dela gärna klippet.